How many times, how many times, many times, many times, many times must I reinvent myself to be a woman? Ja, precis. Vi prövar det först. Så får de andra ställa sig runt omkring. Okej. Vi prövar det. Så vi tar det från du går ut. Det är en biografi helt enkelt. Så det handlar om Orlandos liv som till att börja med lever ett liv som adelsman. Och sen blir dödsförälskad i en rysk prinsessa. Och då börjar det bli 1600-tal. Och sen han förlorar den här prinsessan. Och sen så kommer han hem och försöker skriva poesi. Och så drar han till Konstantinopel. Det händer otroligt mycket på väldigt kort period. Men vi börjar alltså i 1500-talet och slutar 1920. Orlando går då från att vara man till att vara kvinna. På 1700-talet så byter han kön. Men han byter också, eller hon, hen, tider konstant. En ljuv skällning for genom Orlandos organism. Fåglar sjöng. Så det är ett poetiskt verk som är väldigt inspirerande och fascinerande, tycker jag. Att det handlar om att försöka hitta någon form för identitet, och det är nästan omöjligt att göra det, för du består ju av många olika delar. Du är en del när du är med din familj, en helt annan person när du är med dina vänner. Och du var en när du var ung, och du är någon helt annan nu, och du blir en tredje person i framtiden. Så det handlar om det komplexa i att vara en människa. Nej, tack! Föreställningen handlar också om att kostym är att du blir det du tar på dig. Och sen tar du av dig, vem är du då? Och sen tar du på dig någonting annat. Hur kostymen, eller vad ska jag säga, tidsandan formar ditt jag. Jag tror mitt största fokus har varit liksom att plocka upp de bästa ting för varje tid. Alltså liksom göra en översättning eller min egen personliga version av det. Den första dag med kostym på scenen är alltid väldigt viktig, för det är där vi ser om det vi har prövat, om det faktiskt är användbart. Det är alltid något där är för stramt, något som vi måste göra om. Och det ser också helt annorlunda ut här nere på scenen än det gör i prövrummet. Det är också första gången instruktören ser allt satt samman. Hon har sett skisser på allt bilder undervejs, men det är första gången vi ser det allt samman kopplat ihop. Och man kan säga här är det stora det är liksom den stora forskel är att de spelar så många roller. De både karaktärer, de berättar hur mycket och hur lite ska vi ha för det faktiskt fungerar. Den största utmaningen blir att få alla skiftena till att ske på scenen, alltså de ska skifta tøj och få det till, alltså liksom få det till att se smidigt ut. De behöver inte ha en puls, liksom, utan bara någonting. Alltså det var viktigt för mig att det fanns en nerv, både av en nerv av modernitet som jag tycker Jenny har i sig och i sin musik, och också en genomgående känsla av något lite sorgligt, något vemodigt som jag tycker jag kan hitta i Jennys musik och som finns där hela tiden som någon slags klang, en grundklang i berättelsen för att vi ska kunna vara roliga och lekfulla. Så krävs det, tycker jag. Tuesday, Wednesday, all the time. Ja, men repetitionsarbete tycker jag är ganska meditativt och skönt. Och det är kul, spännande. För mig som är ny i det här så känns det ju också exklusivt i allting som vi gör på något sätt. Att jag känner att det är en lyxig situation att få vara del av det. Och jag gillar det här. Jag gillar att jobba intuitivt. Jag känner att jag är bra på det och jag tycker att Sara är fantastisk på att men vi jobbar väldigt fint ihop. Det är inte ett dugg tröttsamt. Tvärtom.
Det jag tycker är intressant är att man kanske kan ställa sig frågan hur mycket man är sig själv för att man är sig själv eller den person man är. Hur mycket har man valt den egentligen? Hur mycket är det att tiden påverkar dig? Hur mycket är det att ditt kön påverkar hur du gör och hur du beter dig? Och vad är egentligen din egen fria vilja? Har man någon sådan?